5, 4, 3, 2, 1, kör! Ja, men... Första maraton. Hej hej. Vad gör du Peter? Pissar du? Okej. Vilket varv är du på? Ja. Ett varv. Hallå. Hej Marvin. Klara. Rida. Gå. Gå. Tio, 105 kilometer. Ja, vad det nu blir, 10, eller vad? Ja, det blir någonting. 100, alltså 105 kilometer, yes. Hej då, hej då, hej då. Hej då. Nu har vi passerat mitt personliga distansrekord. Hurra, hurra, hurra! Ja, tack, tack. Ja, tack. Bra mål, bra kört. Ta det lugnt! Stressa! Och vi är tre löpare som trotsar
någonting. Nu går vi på sista ynka varvet. Så, nej, var är orkestern? Var är medaljutdelningen? Så, stopp.